Ja, det tog handbolls-VM slut för Sveriges del. Kanske lite snöpligt, men sett till förutsättningarna ändå hyggligt väntat. För när Kim Andersson gick sönder, ja då var det ju som det var. Med den besättning som Staffan Olsson och Ola Lindgren hade, så tycker jag ändå att de gjorde det tillräckligt bra för att vi ändå ska vara åtminstone halvnöjda. Vi visste att det var en tuff lottning. Vi visste att en andra plats i gruppen var bra nog, eftersom vi hade Frankrike i samma grupp. Och vi visste att en andra plats skulle innebära en möjlig åttondelsfinal mot Tyskland, Polen, Danmark eller kanske Ryssland, som sedermera blev Argentina. Är det då dags för förbundskaptenerna att avgå? Ja, det höjs röster på sina håll, både i de bägge kvällstidningarna och på andra håll. Själv är jag lite mer tveksam till att man ska ropa efter avgång efter just ett mästerskap. Åtminstone om man inte kan presentera någonting som anses vara minst lika bra. Jomi Vranjes borde möjligtvis vara en sån given ersättare på förbundskaptensposten. Men han har ett toppjobb i Flensburg, ett av världens absolut bästa lag. Och han har förvisso kombinerat det med att vara lite förbundskapten åt Serbien. Men jag tror inte han har tid att kombinera ett toppjobb i Tyskland med att vara förbundskapten i Sverige på heltid. Det tror jag är helt omöjligt och det blir svårt och det tror jag inte ens att Jubo vill. Och vill han verkligen sluta sin tyska karriär för att få ett mindre välbetalt förbundskaptensjobb? Magnus Andersson kan kanske vara ett annat alternativ som har varit tränare väldigt länge med viss framgång och dessutom varit förbundskapten på andra håll. Men jag är inte helt säker på att det är ett väldigt mycket bättre alternativ än den kombinationen som vi har. Jag tycker också att Olsson Lindgren dessutom har utvecklats i sin coachning och blivit allt bättre. Det här mästerskapet gav ett sådant svar. Jag tycker att de har varit bättre på att ge unga spelare möjligheter och chanser. Det finns ju fler sådana exempel än Viktor Östlund som fick sitt genombrott i den här turneringen. Det finns andra problem att brottas med. Jag tycker till exempel att svenska spelare, stjärnor, utan att nämna några namn, vi kan gå tillbaka till Marcus Alm, på ett mycket, ska vi säga, enklare sätt lyckas undvika mästerskap genom att tacka nej. Det ser vi inte i de andra länderna på samma sätt. Vi ser inte Danmark eller Frankrike eller för den delen Spanien ha stora stjärnor som inte vill vara med i landslaget. Och då talar vi om spelare som spelar minst lika mycket som alla andra länder och är dessutom mindre sårbara kanske än vad Sverige är när det gäller stora stjärnor. Vi är ju lite mindre handbollsland sett till utövaren, åtminstone några av de där länderna, Tyskland, Spanien, Frankrike, ja säkert även Danmark på absolut högsta nivå. Det måste vi se till så att vi får våra stora stjärnor att vilja vara med. Vi saknade alldeles för många spelare den här gången. Kim Ekdahl Duryea hade vi behövt och sen så var det ju skador på Johan Jakobsson som ställde till det. Det är möjligt att Albin Tingsvall också kan vara en sådan spelare som väljer studier istället för handboll. Och det är ju inte så mycket Albin Tingsvalls fel, om du förstår vad jag menar, utan bara det att handbollen inte kan erbjuda. Det är till exempel fotbollen kan, om man nu ska jämföra. Tänk dig en fotbollsspelare på absolut högsta nivå som väljer studierna istället för sin fotbollskarriär. Det finns ju inte. Sen tycker jag också att Sverige borde få bättre utdelning i form av svallvågor av de ungdomsmästerskap som vi är så bra på. Vi har vunnit UVM 2007, vi har vunnit UVM tror 2010 och 2013. Det är i varla fall tre stycken nu VM, även om jag inte är helt hungra på åren som jag har vunnit de senaste åren. Jag tycker kanske inte att vi har fått fram till ett många bra spelare från de generationerna för att det har blivit så bra som vi kanske hade hoppats. Men ett av världens absolut bästa ungdomslag på landslagsnivå år efter år blir inte riktigt på toppnivå på seniornivå i de stora mästerskapen, om vi bortser från OS där vi sensationellt tog ett silver. Det kan bli bättre. Men om det blir bättre med en annan förbundskapten, om det är där det jobbet ska göras, ja, det är jag lite tveksam till. Jag tycker att så länge vi inte har mycket bättre alternativ så tycker jag att Ola Lindgren och Staffan Olsson ska fortsätta på sin post. Om de vill, förstås.